Gee, Ja, I det want... super. Just a piano, du vet. Jag är klar. Alright, klarar till Super Worms. Superworms. Ta backfire till bra jävla. Hedda banan. Totally private med något annat landscape think. Nu Ja. Ja. Hade gammalt. Hette gammalt. Alright, ett som det all. No. Ja, jo. Ja, jag skiftar av där. Fuck you. Och allt gammalt. William säger att det är lava inne. Inte något. Oh! Ja, Jag tror inte du kan gå, men så ber jag bara. Han säger... Centrigans! Fine. Centrigan! Hey, something familiar! Oh, you son of a bitch! Yes, sir. Gå på igen, Levi. Körpeskottet! Det torskbär när vi har ett magnet. Det är Super Worms, allt är stilla tid. Wait, det var tror inte lov. Japp. Yes, sir. What? What's this? Allt det här var ett... Åh fan! Fatality. Magnetet tror Nice! Så där, Levi. Oops. Stor idé. fight så You procrastinate much charge, move! You procrastinate! What? Kostar jag sådär? Spelman! det är Esbern. Jag som gott att börja, va? Esbern, kostar jag sådär? Så det tab, man flyter inga grann. Fuck! Nej, jag får lägga börja vid snärtid. Shit! Centric up igång. Nej! It cannot. Det var en! Allt jobbar nöjd. Oh, two for backfire. They were words. I can match those sick, right? No! Ew! Att det är inte... Han var så... Var hinna runt när det är. Ja, är inte... Är det budget tydligen? Vad är det där? Tidigare? I don't go. My Jag lady! tror att jag... Ja, man kan... Det tycker jag. Det var awesome. Oh, Åh nej! oh you bastard! It cannot be! At least I die with trees. Ja, jag känner inte stänga landa för att öppna oj, vi sätter vi en brukar Armageddon. Hur räknas 20% där? Ja, It det kan man cannot köra. be! The fight is mine! Ja, här försvinner man. Okej. Åh, pekar, det kan det. Cooey, I'm in, big bud! Det är vi plaka om att ni till han. Yeah. Ja, här kikar. It cannot be! Hello! Wow! Ganska kraftig. Ja, rattar. Ja, oops. Payback time. Ja. Det Jag har tagit det allt. My lady! Nej, alltså, har du tagit det igen? Ja, jag har hört först. Aj, Ett, fyra, tre, tre, ah. Det var bra. The fight is mine! Tack! Cooey! Yes, sir! Sad face. Det kunde inte. What's this? Witchcraft! It cannot be! Oof! Fatality! Anna, nu drar Dalle. Nästan. Det är vi. Gå så att det pekar. Nu bara att göra. Donkey! Donkey! Jag glömde allt om det. Donkey! Good morrow, my lord! Donkey! Sina buffalo eyes. Därför är det inte Får jag äta kött som detta nyer? Aftonfjökon? Nå ja, Är det kött som detta nyer aftonfjökon?
Men ikke. Det var også... Donkey! The fight is mine. Andreas Esbern. وميوصل Oh ja, kunnen wij dat smeden? Earth War. We're done. Yay, shoot no Oh bother. yeah, what the fuck keeps us all amused. One mapping award. Yay. Almost there, okay. Kept us all amused. Hey, almost there. Right here, donkey. Earth Martin was hidden under the bedsheet. I had to more head up on the landscape. Oh, Ishan. Dino! Oh, okay. Oh, nej. Ja. Ishan. Ah, Carl, Ishan sentry gun up nu. There, Carl. Oh. Okay. Eruption. Is het je coach code data? Ah, ich med. Ich med. 10 seconds later, the action was still in the beginning. There were worms. Ja, jag lever. Dat was Oh. zo'n sush. Oh. Oké. Zo gaan we. Okej. Ah, you. Eruption! Alltså där blir vulkanen det vill jag tro. Jag hade inte änden när jag var där till Saratoine. Esbern måtte tatt ner! Akkurat ikke nøye. Esbern, hvis du er her, hva er sagt esel på et der som alle studerer? Yes, sir. Hej, hallå. Jeg ser det her, man. Just to be cheeky, Esbern. Don't poke me. No. Fatality. Go away. Go away. No. What did he do? Prot? Jag måste bara... Så en Esbern just ökla så. You procrastinate much like the Senate. Charge forth! Ja, är så istället. Oh shit! Ah, okej. Får vi ut? Utan man går att tro. La la la. La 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 la. Hej du. Du är sämre. La la la. Vem är sniper? Sniper. Sniper han är, vem vill nå? Come on. Ah shit. Och inte No. Esbern. Är det inte bättre? Other? Är det inte bättre? Link. You're wrong. Wait, what? Vi får klara. Ja, vi får lugga spelet till banan lite nu. What is this sorcery? What is this? It cannot Whoa! Är det inte truktat? Hey, du just listen to lite långt ner. Det är inte bra. Focus! Focus! Oh. Kom på han. Kom på It cannot be! Arvid kommer här ibland. What? Arvid kava. Åh, jag älskar Success! Nå. Good life! Andreas! Oh Oh, shit! you're got that. Okay. Cannot be! My plan has changed. No! Where is your honor? Where is your Alla honor? bär om helt som att du gör något. Det vet jag, Magnus won't protect you now. Never mind! The fight is mine! Okej, Okej, så är man nu två efter. It was a score that needed to be set. Ah, nej. What? The fight is mine! What? Hvordan brastar sig själva då? Jag vet att då är... What? What? Just a flesh wound! Just a flesh wound. Jag rakt inte vet det Charge men... Just for the lols. Okay. Det är bara inte det It cannot be! Hit kanske vi har förstått. Ja. Jag ska teacha mig inte. Focus! Nå. Så det här kan jag säga. Jag brukar domma dig. Oh My lord! shit! Oh, you got to be shitting. What? Ja. Cannot be! Oh! What a twist. Bend What it!
Bitchy! Wat? Hey, ik vind ontje.